Så måste vi prata om namnet på alla släppar. Den unge Alexander Isak. Vilken säsong han har gjort. Touchen, mognaden i spelet. Och förmågan att behålla fokus och fortsätta leverera. Gång på gång. Det är lätt att glömma bort att killen är 17 år. Alltså det ska bli otroligt spännande att se vad som händer härnäst. Just nu ser jag inga gränser. Så länge han lyckas behålla sitt fokus.